Kära Maximar och välkomna till ett nytt avsnitt av Super Mario Maker 2 Race med Elias. Vi kör igång direkt och ja. Yep. Det kändes som att du skulle säga någonting mer. Skulle jag säga något mer eller du säger något Nej, mer? Nej, det verkade som att jag skulle säga någonting mer, men så kom jag inte på vad jag skulle säga mer, så det bara avslutade lite knasigt. Mm-hmm. Ja, det är ny dag igen. Ny kväll, ja. Ny dag. Okej, vi har typ en vanlig. Jag läste bara 1-1 eller vad stod det? Wow! Man får inte. Eller va? Crap. Hur fan ska man klara det med en Goomba? Alltså? Ja, det är sant. Här måste man ju kunna. Okej. Nej! Hoppar över. Så det är en trollig sån här. Ja, den väldigt. Okej, ner i pipen kunde man gå. Nämen! Fan. Jag kör nu. Jag hoppas det. Nej, så här, för jag kan ju inte gå in i. Fan, jag skulle ha undvikit att gå in i. Wow! Vad fan, är det ingenting mer? Wow! Vad fan är det som händer här uppe? Jag klarar allting! Här är målet väl? Nej, jo! Wow, jag tog det! Här borta verkar det vara normalt bara. Ja, exakt! Ja, där var det ganska lugnt. Ja, där har det bana. Väldigt konstig bana. De har bara lekt runt typ. Det var ju ingen consistency. Direkt i början så tänkte jag att ja, det kommer vara sånt här hela vägen. Ja, det var det jag trodde med, att man typ skulle hoppa så lågt som möjligt hela tiden. Ja, exakt. Men sen bara försvann helt och det makeade nonsens. Allting försvann och. No. Nu jävla ska vi se. Bra bana, kom igen. Bra speedrun, short and sweet. Ja, fan. 70 sekunder kanske, och du Mario. Speedrun nu. Trippelhopp. Ja. Är du? Du studsade tillbaka. Åh. Oh. Vem ska jag? Oh shit, det här måste man ju för fan. Den form. Shit, nu dör jag oändligt här va? Nej, åh, jag dör ifall jag hamnar på exakt rätt synk. Oh my god, den här banan. Ja du, det är nog ett försök. Jag fick nyckeln. Är det? Okej, jag springer. Jag kanske klarar det om det är mycket leeway på tiden. Oh crap, nej, klarar inte. Det är musik, den så här. Och det var 9 sekunder kvar. 9 sekunder kvar. Nej! Det var leeway, gud. Du till och med vinner mina challenge-banor. Alltså, det är för fire. Alltså. Ja, fy fan. Det var inte bra. Nu jävlar jag sur. Ser du min gubbe där? Så sur jag. Ja, du ser ju väldigt så determined som fan. Ja, det är inte som att jag är riktigt. Bowser's bullet hell. Jag gillar faktiskt autoscrollers. Jag vet att det är en dålig liksom grej som folk oftast inte brukar gilla. Men jag gillar autoscrollers bara för att om du kommer före någon så kommer du långt före dem direkt. Och det är lugnt och skönt och du vet. Ja, de här grejerna. Varför har det kommit ny? Det här är ju fan space shooter liksom. Jag gillar banan var gjord för att man ska kunna köra 4. Ja just det, jag tänkte det. Ja, man kunde flyga ovanför, det såg jag inte ens. Wow! Nej, jag dog! Ja, yes! Nu blir det ju som du sa, så du behöver bara
Det var mycket, det är mycket bättre att flyga längst upp, för då kommer vi flyga liksom utanför skärmen rätt säkert. Jag trodde att man inte kunde flyga över där. Wow, jävlar, här var det inte bra. Här kunde jag ju faktiskt valt. Ja, oh, nej, slutet. Kom igen, slut! Slut! Okej, okay. Ah, yes! Det blev exakt så jag sa! Fan, att jag, jag satte mig i smeten där verkligen. Jag var helt full, det var fullt av så här projectiles överallt. Jag var helt full. Ja. Det var som att jag fick 1000 skott liksom i mig. Det var don't full and drive liksom. Ja, don't full and drive. Nej, men ofta, jag gillar inte så här flygande banrock, men jag gillar när det är typ airships eller någonting och det är en side-scroller eller en autoscroller, och så när en dör, då känner man sig så lugn och säker liksom, för man vet att den kan inte komma i kappen oavsett liksom. Jag gillar den känslan. Det håller jag med om, men ja, den här blir ju konstig. Oh, hade du hoppat upp där och... Wow! Wow! Wow, fan! Nej, jag har varit stor. Ja, va, hur? Jag fick en grej som landade liksom. Oh, jag behöver... Nej! Vad fan var det där? Fan. Det där kallas för justice.se. Wow! Vad snyggt! Ja, mål! Nej, du skojar! Jag älskar hur jag får sitta och kämpa med så här långa banor och så tar du alla korta, alltså, men i helvete. Kolla här på den här stats-grejen här nu. Eller ja, det ser fan lika långt. Ja, det är så väldigt spejsat. Det såg väldigt likadant ut. Ja, det kändes som mina banor var långa. Ja, vi har hunnit med många, alltså 4 banor på 7 minuter är mycket. Ja, det är fan det är, mycket. Det är knappt 2 minuter på banan. New Adventure, The Little Desert. Mm. Shit, det känns inte som att vi har fått total skit den här gången. Det har ändå varit helt okej. Okay. Mm. Vi har kanske redan skrapat ut det här Bottle Barrel nu och nu kommer det lite bra. Liksom, nu är vi genom barrelen och liksom skrapar liksom i marken och tittar guld igen. Och så in ingenting på den nedre gången. Ja, oh, nice. Då tycker jag fortsätta springa på övre sidan. Kom aslångt. Kom du aslångt? Oh, nice. Nej, fan! Jag släppte förbi vägen för dig och jag trodde att jag skulle hinna. Och så är det värsta svårt på väg tillbaka här. Va? En checkpoint. Nej, men du slår om! Va? Jag släppte förbi vägen! Du var på världens räkmacka! Aj, det här är ju inte okej. Nej, fy fan. Nej, det var inte mål. Jag hoppas det är asmycket kvar. Nej, det är ju asmycket kvar! Ja, du måste lösa pusslet. Vänta, jag kommer du inte ihåg hur den såg ut? Jo. Okej. Fan! Jag är fortfarande lätt långt bakom. Finns det bara 2? Ja, där är det inte. Jag missade hoppet! Nej, jag har ingen aning om vart han är. Fan, jag failade massor. Jag dog. Då är du lika långt nära. Eller du närmare. Men jag failade förut. Fast vänta lite. Men liksom, man kan väl bara flyga över? Men ja, men vi måste ha pow. Så om du lyckas nu, då ger du en bara mål. Ja, det blir jättedåligt. Vill du skippa?
Ja, I guess om du kommer stå kvar här. Alltså, det är ju ingen mening för mig att inte stå kvar här. Och det känns bara drygt att liksom stå kvar. Ja, du tog väl den längst till vänster? Jag tog mitten. Eller tog jag inte den? Jo, jag tog den längst till vänster. Just det, ja. Ja, då måste det vara mitten, för det var ingen... Ja. Om du får du en powerblock. Ja, alltså, jag kommer ju komma in här. Jag behöver inte trycka på den. True. Ja, jag spånar här. Men du kan bara flyga upp, eller? Ja. Ja, så det blir ändå en fight i dörren här. Ja, fast jag tog mig igenom allting, så jag tycker ju ändå att liksom du borde ge vinsten till mig. Ja, vad fan, nej, jag tänker inte ge vinsten. Får vi hitta på något sätt du kan lösa det. Va? Nej! Det var en vugg här. Ja, men... Give up, för fan. Jag tänkte att det var en vägg där, så om jag la den där, ja, då måste du gå dit och trycka på den. Så man kastar ut en kar. Ja, det var, alltså, det var ändå det jag ville, liksom. Ja, det var ändå det som hade känts bäst. Ja. Ja, det är så drygt när du behöver, när du måste göra någonting som inte är smart bara för att det ska bli roligare. Alltså då är det så här, då borde man nästan köra en skip ändå. Mm. För det är ju segt att jag ska behöva dra tillbaka bara för att jag måste vara dum för att ge dig en chans. Eller alltså så här, det blir dåligt liksom. Okej, okay, det är du igen. Ja, ah, okej. Okay. Nice. Är du... Exactly, <I don't> no, jag tyckte inte det var bra spaceat. Nej. Nej, vad fan, jag klickar ju på Z. Jag hoppas inte det är bra spaceat med tid. Nej, det är as lite tid kvar. Nej, ja, jag tänkte fel. Jag hoppade när man skulle gå under. Ja, jag tror det är väldigt kört nu. Det är 8 sekunder kvar. Ah, jag gjorde inte ens en full power igen. Ja, då är det nu över. Det blir det jämnt ända till slutet. Eller bara tiden på 18. 12. Nej, 12 bara. Gud, den här... Jag har kört så många banor. Vi har kört 6 banor på 12 minuter. Jävlar, det är fan sjukt. Vi brukar köra till 4 på en hel match. Ja. Banan var jävligt snabba och de var jävligt duschiga och så. Mm. Ja, du är duschen nu alltså. Du är duschen. Du är duschen. Yeah! Den är bara standard. Väldigt basic. Ja. Oh. Det ser lite intressant ut. Nej, men jag trodde den skulle flyga upp! Mm, jag trodde också det. Jag visste inte att den gjorde så. Eller jag visste väl, men jag tänkte på det då. Ja, men, självklart, millisekunden efter dig landar jag. Och då är det farligt. Och här är målet. Asså. Oh! Och där är du! Ja, fast jag dog ju inte. Så. Nej, det är lugnt. Men fy fan, jag bokstavligt talat... Du hoppade en halv sekund, alltså mindre än en halv sekund är före mig. Och då kommer elden upp och så dör jag. Och man liksom bara... Alltså. Det är segt alltså. Nej, men det är lång tid kvar. Det är det faktiskt. Allting kan hända. Okej. Fan, jag får råkade du? Jag råkade släppa förbi dig. Nej! Okej, du dog med. Uff, tur. Fan. Och det är lång tid, vilket betyder att man har leeway. Ja, men... Jag klarar den första gången med det andra!
Nej! Uvan! Nej men, fan! Ja. Nej! Ja, du hinner inte, det är långt kvar. Vad var det du gjorde? Jag tror du dog när du sa fan. Nej, jag råkade, du vet när man hoppade upp där, det precis som du gjorde. Ah. Jag råkade hoppa över till vänster och åkte ner igen. Alltså jag slösade typ ingen tid, men det var bara dum. Ah. Ja, fan, jag tror du dog och sen bara vann du, tänkte jag. Nu har han skitat igen. Igen, igen. Det märkte du inte med såhär scen. Igen. Igen. Nu är det 3-3. Ja, väldigt jämnt. Ja, det är verkligen EM nu. Ja. Oh. Boring. Puzzle solving. Som en asdålig online-bana. Och det kommer säkert vara den som avgör vem som vinner. Ja, säger. Okej, okay, 1 är lika med 1. Okej. Okay. Nej, 12. 1 är lika med 12. Have fun. Ja, men det är bara hitta vart nyckeln är. Oh! Nej, jag kommer dö! Där har den! Men de kommer ju despawna nu, tror jag, eftersom det var en pipe. Men det, så är den boxen är 1 och den andra är 12. Eller va? Jag vet inte, jag förstår inte. Nej, men vad fan! Nej, så tog du fram en sån där jävel! Ja! Men det var du som klarade, jag tror det var jag! Ja, men alltså, jag fattar inte vad det här innebär. Åh, men det är 1-12. Hur många är det i den där? Jag vet vad det innebär. Det är hur många sådana är det på den andra sidan? Det är 5 stycken. Du måste klicka på 5. Okej. Okay. Det är bättre om du inte förstår. Ah. Fan, det är du, jävla jävel. Jag ska räkna hur mycket som är på andra sidan. Ja, här står någonting. 96 eller? 9 minus 6 är 2. Så. Nej, 3. Nej, vad fan, lura! Oh, det var fel också! Vad oh, fan, alla de här är fel! Ja, hej du. Vänta, jag ska kolla på den här på sidan. Ska vi se, 9... Men menar du hur många grejer det är, kanske? Vänta, det är 15, så det är 3, 4, 5... Nej, 15 är för högt. Men det finns ju bara 12. Den jag står på är 12. Ja, exakt. Behöver vi slå 9 och 6? Men vi har redan slått 6. Konstigt. Den här förstår jag inte. Nej, inte jag det. Ja, vi båda måste ju dö för att de ska despawna. Ja, alltså det är ju bara... Men det här menar, det här är en sån där bana som... Det känns som att det kommer vara 50-50 vem som bara råkar gå igenom dörren sen. Ja, jo, sen. Och det blir segt om det är den som kommer tiebreaka oss till en vinst. Ja. Okej, nu kollar vi. Det finns bara en som är borta. Där måste det vara, eller? Vänta, det är inte så här mirror match då, så att det är den här nere sen som är rätt. Eller vänta, är det ett osynligt block där kanske? Det är det jag menar. Ah! Fan, du... Här är samma sak, eller? Det finns ett där uppe. Nice att det här är sista. Vad fan, drar du ner den? Alltså, jävla skit. Tänker du lägga den så att du kan bara falla ner, eller? Fan. Crap. Nej, vad fan? Nice. Jag kommer ju bara släppa förbi dig. Vad var det andra hållet? Ja, men den är här någonstans. Vad var den inte i mitten här? Den är längst upp i mitten, där. Nej, vad fan? Ja, det är ju asmycket. Åh! Oh! Ja, vi ska kasta upp den där. Ja. Nej, kommer du före? Ja! Nej, vad fan? Ja, det är mycket kvar. Okej, okay, den där måste vi pricka. Så. Ja, men... Nej. Vart springer jag? Jag springer fel håll.
fort. Mer pussel, kom igen. Det är över. Kill Yoshi. Okej, okay, jag ska bara offra honom. Nej, va? Du vann på den jävla skitbanan. Ja, men jag skulle precis säga jag är Luigi, men det är inte så. Fan, varför är det restart? Vad heter den där alltså? Ja, nej, men jag skulle vilja tacka den där att Koopan som dödade dig, det gjorde så att jag vann. Den Koopan ska fan, alltså, jag ska stämma den Koopan. Ja, du får göra det. I alla fall, tack så mycket för att ni kollat. Glöm inte tumme upp och prenumerera och allting sådär, så hörs vi nästa gång. Och du gjorde en comeback story till och med. Eller nej, du gjorde inte det. Det är bara att det ser ut så, bara för att du gjorde det efter. Exakt, jag fick alla mina tre första efter dig. Ja, och så tog du en extra. Vilken jämn match. Fy fan. Ja, ha det så bra och hej då. Hej då.